Om du tycker att videon går för snabbt så kan man gå in här, klicka på den här kugghjulet och så gå upp på speed och så välja i den här om man vill att det ska gå hälften så fort så tar man så, eller bara lite långsammare så tar man så. Och då kommer det att gå långsammare. Det kan låta som om den som talar kanske är lite full. Men det blir samma tonhöjd. Tonhöjden ändras inte av de här inställningarna. Om man däremot har bråttom och känner att jag hänger med även om jag tar lite fortare så kan man till exempel välja att köra det snabbare. Sådär. The reason why I ran away from home. She went to Texas. Och då går det fortare. Eller om man tar, men man ser att det är samma tonhöjd. Om man tar långsammare så. Då. She came back home, gave birth to a little boy. Då kan det låta som man är full, men det är rätt tonhöjd i alla fall.